det där var nästan på han. 114. Vem fan är det som står bredvid dig? What the fuck? Han stod bredvid dig! Nej! Nej, Sebbe! AFK eller? Ja, han stod och kollade på dig så sköt jag han i huvudet med crossbow. What the fuck? Vad fan? Jävla ultra då är det. Okej, de har sniper. Ah, vad dyrrad jag blev! Han har sniper österut. Han ja, det är han som springer där. Åh, prickar den andra med crossbow. Det är två pers där i. Nej! Det är två pers i den här. Nej, det är någon bredvid shooter också. Han hoppar upp över dig. Han backar. Han står på där. Hur mycket HP har han? Jag behöver rest, men det är ingen bråttom. Under dig, Måns, till höger. Ja, jag vet. Han kommer upp nu. Den andra står och snipar. Han rushar shooter. Han rushar dig. Han är utanför dig nu. Ja, oh, bra. Åh, oh, vi fick dem. Bra. Vart är du, Mosa? Här på taket, kom och. Men vad fan, så hade jag inte ens behövt gå ner. Crossbow. han som stod bredvid, alltså, what the fuck. Jag måste typ hämta ett mjölk eller någonting. Mjölk av alla jävla saker. Det är en blå tactical här borta. Fan, är det här? Bogeybomb. Ja, den slängde jag ut. Den där vill jag gärna ha. Åh, vad ligger det här inne? Såg jag rätt? Ja, det gjorde jag. Oh, jävla cirkeln ja. Är det någon som har överdrivet mycket ammo så får de gärna släppa lite assault rifle. Och lite sniper gärna. Behöver du heals eller? Nej, det behöver man inte. Nej. Släpp den nu. Vad slängde du ut? Ja. Nej. Du borde heala nu nästan. C4. Här är bandage. Ja, just det. Det har jag med. Vart ska vi någonstans? In bara. Ja, fort 245. Loot laken. De är kvar där. Lådan ute i botten ser olåtad ut. Ja, de är där uppe. Nej, de är där uppe. Japp. Den som står och... Vänta, är den personen? Jag måste sätta mig och heala innan jag gör något annat. Vi kan hitta med när ni är klara. Mm. Ja. Ja, han står där uppe till vänster. Mm. Stå still där så HS ser dig. Ja, de slåss! Ska vi, vad ska vi hitta på? Men jag kan inte skjuta igenom den jävla horgranen. Skjut dem mot varandra eller med, vad gör de? Jag hör inga skott, men de håller ju på att kaosa som fan. Åh, headshot. Åh, knocken! Bra! Avrätta kunten, bra. Mm-hmm. Alltså, jag älskar scoped AR, alltså. Mm. Vågar vi pusha? Åh, oh, shit. Åh, oh, han har inga armor kvar. Okay. What? Han skjuter från sidan. Åh, oh, jag knockar! Vi pushar, då. Okej, okay, han kollar mot mig. Är han uppe eller är han där uppe? Sidan? Den andra är sidan. Nej. Som jag knockar. Jag håller koll på han uppe, han har sniper. Headshot igen! Han har inga armor alls. What? Vad fan gör han? Nej, han har inga armor. Han är jättelåg. Han har typ 70 HP. Hej! Tjena. Alltså, scoped AR i mitt fucking hjärta. Vilken laserstråle det är. Nu behöver jag verkligen ha ammo här. Jag har fanns det några shieldpots? En smal här. Vart är du? Är det svårt för mig att komma dit? Nej. Ja, vi ska ju över lootlaken typ.
Ja, sant. Vilket krig det har varit. Wow. Jag blir så förbryllad. Vart är du? Var du under marken? Ja, jag kollar om det finns någon här. Det var lotat, tror jag. Sen jävla tomten som skrattar åt mig. Vänta. Där har vi några andra nu. Jag vill så här. Kolla, jag försvinner helt. när du lägger dig. Ja, kolla nu. Jag slänger er i potten här. Nice, lite AR-ram också gärna. Ja. Gött. Jag tror det här borde vara lootat, va? Eller? Nej, det är inte lootat där, what the fuck. Landa på loot lake, hade en fight så där länge. Bra snubbar. Ja, det var det där, Harit Safani. Ja, ligger en olootad låda. Please, gimme. Nej, en chill blå scope, då är det någon som vill ha, eller? Nej, jag har också. Feting tunga. Från rangen där, det vore OP. Alltså, den har inget bullet velocity. Den träffar instant på alla ranges. Det är helt sjukt. Mm. Det är headshot-maskin. Folk som har byggt framför oss där. Gå upp på kullen och snipa dem i stan. Ja. Ja. Hör skott. Dra en crossbow i huvudet på dem först ifall de står still. Åh nej, det är från Tilted Towers typ. Åh, jävlar vad de har gjort. Har de gjort kaos? En till. Vart fan är han? Upp på taket vänster. Långt till vänster på berget har vi också, jävla folk. Upp på högsta taket va? Här nedanför, en hel skad. Jag kommer crossbow först. Knocka en! En crossbow, så han är knockad. Död. Knock. Bra. Oh! Ja, kill! Buddies! Jag tog... Va? Nej, ja, va? Jag sköt han, tror jag. Jaha, då var det jag som fick på hans andag knockad, just det. Mm. De andra kommer väl till oss snart också. Jag öppnade med en knock med crossbowen. Fan, galet. Vad är det som låter? Jag som hoppar, tror jag. De andra var inne vid stan, ja. Ska vi pusha... Pusha in bara mot de andra. Vad fan är det som låter? Pusha upp på berg, eller? Ja. Alltså, och kolla ifall de är en... Ja, oh, en pot där för att heala. Okej, okay, minigun. Ta fan upp minigun istället. Men vad fan? Låg den bomb inuti? Cirkeln är tiltad. Okej. Okay. Oh, nej. Interesting. Det här kommer bli kaos. Det är många kvar också. Åh jävlar vad folk då. Fan vad det har byggts. Var det där en jumppad? Nej, okej. Okay. Nej, det var en granat. Han har byggt mitten av stan. Han reinforcer just nu. Till höger av det största huset. Ja, men han har inte visat sig. Jag såg att det var nybyggt. Ja, ah, är det de där trägrejerna till höger där? Ja. Ska vi inte gå ner i fortet här då? Jo. Ska vi slå oss ner in igenom? Nej, ta, men fan mor. Han är uppe på toppen, längst upp. Han är nedanför vänster. Ja, de drar en porta potty. Åh, de är lite allihopa. Kan jag skjuta ner den? Åh, headshot. Bakom oss! Vi är ner till huset. Åh, shit, det kommer ett helt skåd bakom! Åh! Nej. Jag orkar inte.
Jaha, ni var ju för fan redan nere i stan. Drick jävel! Bra, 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 bra. Akta höger, akta höger. De är uppe på berget där vi kommer ifrån. Alltså jävla staket jävel. Ser ju ingenting. Nej, ramla inte ner! Poseidon. Ta Poseidon! Spring! Oj, oj, oj. Oh my god. Det här är medel. Kaoset. Åh jävla, vad mycket folk som lever. Det här kommer bli den kaosigaste sista cirkeln alltså. Åh, oh, är den vid dig? Ja. Kommer. Nej, vart vilken våning? Du hörde kistan hans. Åh, oh, det fick han bra. Åh, oh, shit. Oj, vad gör jag? Hur rör sin? Det var en kista här. Det låg en medkit där nere. Jag har medkit, vill ha. Alltså. Jag har fullt. Kista. Vi bygger upp oss längst upp på det här taket. Let's go. Oh, här! Va? Ovanför. Ja. Yeah. Oh! Oh. Ninja loot. Ja, men jag har en legendary sånt, så det är lugnt. Jaha. Ja, det var tre personer kom ifrån där vi var. De, där jag dog. En till här. Har du några traps? Jag har en trap faktiskt. Det var nice. Nej, vad ska du ner och göra? Den är väl ovanför? Nej, det var inte. Ja, det är fan en ska till. Vi på tak eller? Vad gör du? Dansar. Det är en till någonstans. De är kvar där uppe och bygger. De är inte... Alltså... Ej, ska vi gå in istället? Ska vi bara pusha in här? Nästa cirkel är här. Ska vi göra det? Ska vi bara gå ner och gå in? Är ni klara eller? Nej, nej, det är... snart. Det är åtta live. Gå i shotgun range. Ridey-dey-dey-dey-dey-dey-dey. Det är fler. Det är ju kanske en hel skad och sen... Gå ut här bak. Åh, oh, kumhopp. En till. Åh, oh, jag har det. Push ut. Push jag ska ut. Också. Jag tänker inte hem. Oh. Ska vi gå ut här då? Är det en person? Nej. Skorsten. Men ni måste gå tillbaka där vi var innan. Ja, jag tänkte bara backpedla för att... istället för... Det är 40 sekunder. Jag tänkte istället för att bygga för mycket. Inte nu kanske de såg oss från toppen. Nej, det gjorde man nog inte. Skit i dem. Oj, nu är ni tillbaka där vi kom ifrån från ja, början. Ja, jag vet. Vi kör en swoop around. Det är bra communication har jag i alla fall. Pizza, pizza. Vi skulle kunna kampa här och vänta ut tills de andra dödar varandra. Vi gör det. Battle mellan de där två forten. Ja, exakt. Oh, de är där. De är där. De har fight, tror jag. Eller? Nej, de pushar. Jo, de har fight! Ska vi ta skott på dem? Nej, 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 nej. Reveala inte. Okej. Okay. Det där var lite long range för den där, men alltså, den funkar ju. Ja, så bara jag prickar. De är här. Åh, samma ställe som vi dödade förra gången! Och en. Bra. Nej! Han går ner och räddar sin kompis nu. De kommer ju bli skjutna i ryggen snart av de andra. Ja, de andra. Nej, de går ner där. Åh, två åh, HS! Åh, två stycken. Åh! Ja, bra. Men det här är bra. Vi... Ni är nästan i ringen, ni är nästan. Ni måste lite längre fram. Vi rör ner här. Längre fram. Bra, bra, bra. Fan, ni skulle ha portafort nu alltså. Nej, det går snabbt som fan, kolla nu.
Eller jag bygger som en gud då, här uppe. Oj, det där var inte snyggt. Det där var absolut inte mening. Men vad fan är det här? Okej, okay, min plan är så här istället. Jag mimar och bygger till fort det här alltså. They'll never see it coming. Ja, de pikar. HS'an en gång. HS. Den andra en pushar. En hoppar höger. En sitter vänster. Där är jag inte. Vart är jag? Åh jävlar, det där var inte jag. Det var bara ljudet av min... Det är 9 mot 5. Han går höger, han går höger. Höger av oss, 215. Är det någon till vänster? Två på vänstersidan. Tyckte jag hörde något då. Ja, jag ser rakt under mig som försöker snipa mig i alla fall. De krigar varandra! Fan vad bra! Han dödade den! Det är skitbra! Ni är i ringen, det är inte dem. Vi borde bara chilla. Ja, de är inte i ringen. Okej, de pushar ut och lootar. Kolla bara. Det är en ganska långt till höger också, kommer jag ihåg det. Vi sparar jumpen till verkligen sista grejen. Ja, de lootar. Ryckan en gång. Är de innanför? Nej. Åh, de kommer ta de kommer ta fett mycket damage! Nu! Det är 9 mot 2. De där! Ta dem bara! Det är bara de två kvar. Bra, okej. Okay. Det är bara en kvar. Bra. Den andra är nära. Vi har vunnit. Det är bara gå framåt hållan. Och bygg ut lite bara och sitta och hålla han. Du har inte så bra shooting position härifrån om han flankar. Det är för långt. Det räcker. Ja, men det är tre stycken de måste förstöra för. Okej, okay, never mind. Never mind. Men jag var inte beredd på att han skulle skjuta exakt den. Jag sa ju det. Han är rakt under Måns. Ja då. Dansa. Åh, så jävla easy. Jag tror jag failade, jag kunde bara hoppat och bit i